Välkomna till Let's Talk Data med Proact. Det finns väldigt, väldigt mycket färdiga AI-metoder. Man behöver inte betrakta det som science fiction. Jag tycker verkligen man ska våga. För precis verkligen. Som du säger så, många kunder kommer till oss och frågar, men måste jag vara liksom Google eller Apple? Eller måste jag vara det här jättestora bolaget? I vilka branscher tror du att AI kommer att få störst genomslag? Går det att värdera i pengar? Eller? Från 7 veckor då, ner till närmare 7 timmar. Det kan vara enorma datamängder som ska samlas in och typ av data lake på ett effektivt sätt. Och så självklart, när vi ska cruncha data, liksom räkna på det, så krävs det extremt prestanda. Alla kommer att använda AI på ett eller annat sätt i framtiden.